målsättningen med livvärdsshopparna är att vi ska få ut vårt varumärke på ett bredare och tydligare sätt. Vi vill också självklart markera för våra konsumenter och få också en del av våra återförsäljare att Livas inte enbart är ett blå jeansföretag, utan vi säljer faktiskt kläder som består av jeans, överdelar, skjortor, t-shirt och sweatshirt. Vi kommer att under de närmaste 2-3 åren troligtvis etablera cirka 10-15 olika butiker i Sverige. Och på nordisk basis har vi målsättningen att inom loppet av 4-5 år ha 50 butiker. Kommer ni att helt försvinna ifrån de vanliga affärerna? Man skulle kunna tro det, men vi har en bred distribution. Och livvärdsshopparna kommer troligtvis enbart att stå för cirka 15-20% av vår totala försäljning. Vi har ett stort och brett urval av professionella återförsäljare. De vill vi stötta givetvis i fortsättningen också. Vi valde The Creeps därför att jag hade möjlighet att se dem på en kultspelning de gjorde i Ritz här i Stockholm för några månader sedan. Och för mig var det en fantastisk upplevelse, likaså för många andra stockholmare som hade möjlighet att se dem. Sen har de inte spelat här på väldigt länge, så att vi är jätteglada för att ha dem här på Livvaktsshoppen ikväll när vi öppnar.